Tove, känns det att vara tillbaka på återbesök i Idolcirkusen? Det är lite märkligt, men roligt. Vad har hänt sen senast? Oh, herregud, jag har spelat in en skiva. Har jag gjort mesta delen av tiden. Och den släpps ju imorgon. Kan du berätta lite? Ja, det är en ganska modern popplatta som jag har varit väldigt delaktig i själv. Skrivit på, varit med i under hela processen och sådär. Och ganska elektroniskt sound. Så. Har du sett någonting av årets idoler? Och har du någon spontan reaktion eller så? Vad tycker du om dem? Jag har faktiskt inte hunnit se jättemycket. Jag har sett så pass att jag typ vet ungefär vilka de är. Liksom så. Men det är många som är duktiga. Duktiga sångare, sångerskor. Och hur känns det? Du träffade precis Bagge i korridoren. Hur känns det att träffa honom igen? Det är också så här märkligt. Det är verkligen så här, det är väldigt speciellt, liten värld här inne. Så, men det är kul. Man får som så här flashbacks. Finns det någonting som du känner att du verkligen lärde? Någonting särskilt som du tog med dig från din upplevelse i Idol förra året? Åh, herregud. Alltså, det är mycket. Det är hela den här rutinen som blir, som man får in av allting som ska göras och det här liksom schemat som är. Och hela det här att man måste vara ganska öppen för saker, förändringar och att göra saker som man kanske inte är så här jättebekväm med och allt möjligt. Så, Vad kan du säga till dina fans som är superglada över att få se dig imorgon här från Arkushallen i Luleå? Vad kan de förvänta sig? Ja, jag ska försöka göra så bra jag kan ifrån mig och göra dem. Jag vill att de ska vara glada att se mig igen och inte bli besvikna. Så jag är väldigt glad att vara här. Har det hänt någonting? Om vi tänker Tove från Idol och Tove idag, Tove Styrke. Finns det någon skillnad? Har det hänt någonting? Alltså jag blev ett år äldre. Det är väl typ den mest markanta skillnaden. Inte jättestor skillnad. Jag har växt lite typ. Så dina trogna fans från Idol-tiden kommer kunna känna igen dig? Ja, det tror jag absolut.